Kamerarullen. Varsågod och börja. Attackera min familj. Har du någonsin blivit attackerad i hela ditt bortskämda lilla liv? Berätta för henne, mamma. Berätta för henne vad det innebär att bli attackerad. Den här kvinnan kom till min räddning när en av min mors många kära herrar attackerade mig. Med en hammare. Tror du att du har blivit attackerad? Vad vet du om livet på dessa slätt? Vad fan vet du? Du vet ingenting! Ingen av er vet. Ni har inte en jävla aning. Förutom kvinnan precis här. Och den där mannen vi begravde idag. Vet du var din far bodde mellan han var 4 och 10 år? Vet du det? I en Pontiac sedan. Med hans mor och hans far i en jävla bil. Har du något mer att säga om din vidriga, pissiga lilla barndom? Det är det som är kruxet. Vi hade det för svårt och fick det för bra. Vi offrade allt. Och vi gjorde det för er.